Nästa. Ett kan man fira, subtraherar med. I ano då? Ett kan man fira kan vi inte göra så mycket någonting just nu. Men den här, negativ 2/5, multiplicerar med 5. Och sen multiplicerar med 3,5. Och då kan vi tänka så här, att vi, jag skriver som det är, negativ 2/5 multiplicerar med 5. Och sen vi har negativ 2/5 multiplicerar med 3,5x. Så. Och då kan vi förenkla. Så har vi 1,4. Den här tar varandra, så har vi negativ 2 kvar där. Vi har x där också. Och sen vet vi att 35 dividerat med 5 är 7. Så det är 0,7. Den här. Ja. Om vi gör så här. Minus 7/5 kan vi säga. 3,5 multiplicerat med 2 är ju 7/5 x. Och vi vet att 7 genom 5, det är ju också 1,4. Hur då? Då har vi 7 genom 5, det är bara en kvar, en. Och då har vi 2 kvar, då har vi 20, då har vi 4. Så det betyder att den här är 0. Svaret är bara negativ 2. Okej. Pausa och titta igenom om du tycker att det gick för fort. B. Då har vi 1,5 då. Som utanför parentesen så har vi 1,5 gånger 2, det är ju 3. X. Och sen subtraherar med 1,5 i. Sen har vi negativ där igen. Så negativ. Har vi negativ x. Sen negativ negativ. Så har vi positiv 0,6 i. Ah, förlåt. Vi har ju 3 där. Den här är fel nu. Jag såg inte det. Vi tar bort den. Där. Jag ska ändra den så har jag negativ 3. Multiplicerar med x, subtraherar med 0,6 i. Så, nu har vi negativ 3 som vi måste multiplicera in, så har vi negativ 3x. Sen har vi negativ negativ, då har vi positiv. 3 gånger 6 är 18, det måste vara 1,8 i. Så vi samlar alla som har x, den här är 0. 3x, subtraherar med 3x är ju 0. Sen har vi 1,5 i. Addera det negativ, negativ 1,5i, addera med 1,8i och det blir alltså bara 0,3i.